Ja, då blir det en information om Liseberg del 3 av 4. För den 15 juni, om ni inte glömmer, så ska jag då till Liseberg. Den 15 juni, 9 på morgonen, ska jag till Liseberg. Eller var det 9:15? Nu kommer jag då. Jag måste bara titta i min kalender här och se. Vilket klockslag. Eller står det i almanackan? Ja, 09:15 ska jag ge till så på almanackan på skåpet här. Ja, 09:15 på morgonen den 15 juni ska jag till Liseberg. Precis som jag gjorde förra året, fast då gjorde jag sista dagen i maj. Eller var det första juni? Kommer inte ihåg. Nej. Ja, då vill jag säga det här var näst sista informationsvideon. Liseberg, sista informationsvideon kommer den 10 eller 15 juni. Vi får se. När det blir nästa informationsvideo blir. Vi får se när det blir. Ja, men då fattar jag så mycket på den här videon så jag gilla, kommentera och prenumerera på Ringkanalen som ser ni alldeles video. Tack för denna informationsvideo. Så kommer det en till informationsvideo en annan gång. Vi ses nästa video. Hej då!